vackert som Nordmark Pod i Åre Sessions. Bakfull. Nej, men välkommen till Sandberg. Tack så Sveriges, och tack Marcus Jägerstedt. Ja, just tack. Det är otroligt roligt. Påminner om Clear upp i Bingo Royale. Marcus har spelat med Clear. Jo, men alltså det är ju världens bästa husband. Det är ju en hyllning. Ja, men jag skryta. Jo, det har ju spelats med Clear. Ja, jag har gått på sån latin trumma. Ja, men det är inte att skryta. Nej. Det är ingenting man ska vara stolt över. Nej, men jag bara säger att det har gått. Ja, jag vet. Du, det är så här med Sveriges Mick Jagger som brukar säga inom stå-upp. Ja. Ja, för du kallar Johan Glans Sveriges roligaste, så du kunde inte återanvända det riktigt. För Elvis, nej. Läget? Jo, jag kommer just från Finland. Ja. Har åkt ägglift själv. Mm. Ja. Det är inte alla som vet vad ägglift är, men det är ingenting man gör själv i vanliga fall. Otroligt tragiskt här nere. Folk, två som ramlade för att de skulle liksom vika... Det är för blött i backen det där. Jo, ja, men, och att det kommer en halvpackad nykterist som slajar runt i sneakers. Men du vet, du är klar med trött på din föreställning. Alltså ja. med turné. Turnén är klar, men det kommer ett hemligt gig. I Stockholm eller? Det vet man inte. Bussarna utgår från Stockholm. Okay. Så du vet hur mycket pengar, alltså, hur mycket pengar jag har, så det kommer åka runt kvarteret bara. Alltså. Men vad heter det? Jag tänkte på, det har ju varit en lång, alltså det var ju turné med den hela året typ. Ja, och ändå så kom du inte. Nej, jag vet. Gästlista här och gästlista där. Ja, inte en gång kom du. Ja, men jag hade ju annat att göra. Jag var inte i stan heller. Nej, men jag skulle repa med kläder upp. Ja, det var länge sedan. Men du vet, vad händer nu då? Vad håller du på att skriva på nytt? Ja, jag skrev ut om hösten 2020 igen. Så ett och ett halvt år emellan. Och folk säger, älskar du ditt jobb så mycket? Nej, moms. Det är ju alltså, pengar måste ju. Ja. Men vadå, alltså, funkar det när du skriver? Alltså, det är en sån jävla lång process. Så att det liksom... Nej, men jag vet ju, jag skriver inte. Utan jag måste uppleva saker. Man samlar material i allting. Så att jag kan liksom inte skriva skämt. Jag måste väl uppleva saker och skriva på det. Men då, så då fyller det också... humor någon slags terapeutiskt syfte för det på något sätt. Nej, alltså men det är bara så, det är så klassiskt att fan, jag spelade in en livepodcast som man som är ett ämne. Då har jag en gång gått ut, träffade en man som jag fick reda på försökte döda sin fru via akupunktur. Alltså här, man måste bara supa sig till alltså, materialet. Men trött handlar ju också om att det var konflikträtt. Ja, det känns som att det var någon slags KBT-handling av det. Jo, men det är också för att sälja biljetter för att komma med till TV4 imorgon. Man sätter ju en stämning, det handlar ju inte ett skit om det. Man bara ljuger allt. Allt handlar om att ljuga. Ja, men det är en ny platta som liksom, den berör mig. Alltså, jag är mer naken. Åh, Patrik Isaksson, vi är liksom Patrik Isaksson. Nej, samma jävla skit i alla fall. Det är, man sätter en stämpel och folk glömmer. Man nämner någonting i början och i slutet. Sen är det bara kiss och bajs humor rakt igenom. Det är alltid den som säljer med sig. Ja. Men vet du, jag tänkte på, alltså, vi pratade om det förr, den här grejen med att stå på en scen. Alltså, när kom den viljan att vilja bli liksom ståuppkomiker för dig? Det är ändå så att säga, för mig är det liksom min värsta mardröm att sälja inför folk och dra skämt. Du har en sån, men man måste ha folk för att dra skämt, för att annars är det som att laga mat utan salt. Ja, men visst. Du bad ju mig bara, kan du inte köra lite stand-up här? Så bara, nej, det går inte. Alltså, det går inte. Det är som att köra stand-up i radio. Jag träffade Oscar Sia innan. Han bara, kom ihåg när du skulle dra ett skämt i radio och du blev tysk? Ja, exakt! Det går inte att skämta om mongis här i radio. Men jag är ju här! Jag vet! Men jag räknas inte som någon. Det går ju verkligen att spela musik. Det är en helt annan sak. Ja. Men humor bygger på att du ska få en reaktion. Mm. Antingen tystnad eller skratt. Och det är alltid lika jobbigt när någon säger spela något som säger något kul. Alltså, ja, spela något, gör något. Vi är tysta. Men du kan ju alltid, alltid bjussa på ett majmål 7. Det kan du ju alltid göra. Nästan. Ja, nästan kan man. Det var ett ord i taget. Nej, men det är alltså, det säger något kul. Det är någonting man har försökt knäcka. Mm. Inte nu. Nej, men det är för att det är svårt att ha något sånt. Mm. Vad pratar du om? Men nu kom... Nej, men...
Ja, men när, hur du liksom, när du kände att det här är det jag vill göra? Jo, men jag höll på med musik. Eller bara pluggat musik och spelat trummor. Så att jag har alltid varit på en scen och sen har jag alltid varit intresserad av stand-up. Sen kom jag inte in på Rytmisk musikkonservatorie i Danmark. Och då lade jag typ av att spela och började med stand-up. Och eftersom att svenska stand-up-scenen är så liten så går det ganska snabbt. Nu är den väldigt stor, men när jag började var det ganska lätt att ta sig upp. Men du känner alltså... När du det är kul att få folk att skratta, det är alltid tyckt. Ja, men det är superfint. Alltså på, när jag var kollade, du uppträdde då på Norra Brunn. Det var första gången jag var där. Men alltså det var ju svinkul. Ja, men väldigt speciellt också. Alltså vissa var ju inte lika roliga såklart. Alltså det är som att gå och se vilken band som helst. Ja. Det är ju liksom sämre. Det finns ju förband av en anledning. Jag tror att det var jag som förband med Schiffert en gång. Men jag tänkte på själva formatet. Känner du ibland så här att när du har skrivit någonting och det är liksom 90 minuter, en lång föreställning, känns inte det också jävligt pressande? Nej, jag tycker inte det. Jag tycker det är jobbigt för jag måste alltid tajta ner det. När jag varit ute med nu, 90 minuter för långt. Ingen orkar ha kul så länge. Det är därför folk kastar in såna här seriösa bitar i mitten och det är ju värdelöst. Det är bättre att hålla den på 70 minuter. Det är liksom gyllene snittet. Alltså det behövs inget gyllene snitt än ditt. Så att man kan säga, eller en timme. Det är som, vad fan heter de? Graveyard. Spelar ju max en timma. Efter 58 minuter extra nummer. Under extra nummer så går alla till garderoben. För att ingenting är bättre än en timma. Nej, men det är sant. Jag tycker 45 minuter. Ja, mallen. Känn på den här. En kvart. Känn på den gamla. Bruce Springsteen, en kvart, tack och hej. Ja, han har en sån här mardrömslängd till sina konserter också, ja. 4 timmar. Ja, YouTube, ställ dig in, bästa konsert jag varit på. Men du, när det kommer till inspiration och sådär, liksom, finns det någon sån här... Jag menar, det är samma sak där, ni åker ju ofta och liksom giggar tillsammans. Ja, men jag är typ inte inspirerad av någon svensk komiker, eller någon komiker. Jag blir kanske mer inspirerad av... Såhär, min morsa, eller såhär, folk runt omkring mer än stand-up. Jag tycker inte stand-up är så kul att kolla på själv. Och det, andra som får inspiration börjar skriva och kanske blir influerade. Jag måste ju vara med om saker. Och så nu känner jag såhär, nu har jag ingenting. Det är en tom brunn. Och så går man och får lite fel i kroppen. Så man får liksom träffa nytt folk och läkare och sånt där. Rasar in material. Hela nästa kommer bara handla om gåslever. Ja, alltså det är min nya fetlever. Det är så jävla fett ändå att jag har det. Polyper på gallan! Du måste visa tatuering, men den är helt färsk. Ja, den är färsk. Det är superfint att det är. Jag har gjort en gås på min lever. För att jag har fett på lever. Fan vad svårt det har man hela livet, eller? Jo, tack! Jag trodde det var såhär. Det där är bara lite sådana kettlebell swings. Så den, ja, det är kvar. Men jag menar, du sitter ju här så farligt. Nej, men alltså, man, det är väl jag... Alltså, så här, Plura lär jag ha det. Fast han inte har liksom... De såg det av ett misstag. För jag har lite halsbränna typ, och så kollar de runt. Och så, det var fett elever. Så att man säger bara... Jag sa att jag drack vin. Jag dricker vin ibland om det passar till maten. men det gör jag ihop. Varför ljuger man alltid till läkaren? Varför ljuger man alltid till läkaren? Men för att hon kommer in där, man ser hon har inte levt samma liv som jag levt. Så hon kommer ju döma mig direkt. Hon kommer in alltså, som en funktionell frisyr. Det ser ut som att hon har gått till frisör med en allväderstövel och bara, den här, den vill jag ha. Den ska så tåla regn, sol och vind för att vara snygg. Nej! Och sen, det är hemskt. Ja. Ja, det är fruktansvärt. Så att hon såg, dricker du mycket? Ja, jag tar ett glas vin om det passar till maten, vilket det sällan gör. Bara jag säger det, hon gånger det med 10. Ja, exakt. Och då när hon sen hade kollat på och sa, ja, du kanske ska skära ner på drickandet. Och då är det alltså några glas vin jag ska skära ner. Men nu mår leven bra och sådär. Men det är ändå, ja, det är svårt. Man har aldrig varit ärlig och sen, vet du, ungdomsmottagning heller. Hur många har du legat med? Man skriver ju alltid två. Jag har ju alltid varit på. Eller är ni eller? Jag har aldrig varit någon sånt. Har du aldrig varit så? Hör du, din gamla. Vet. Tjena, jag lirar med Kleru. Ska vi ligga? Det har dragits.
Jora, det har sagts. Och du vet exakt vad jag pratar om. Men du är tillbaka till skit i det. Nervös för att spela. Ja, precis. Nej, men jag tänkte på, alltså när du säger att det ska vara självupplevt och så här, folk runt omkring det, din mamma känner, kan du få ett samtal, man bara, Nisse, var du tvungen att skämta om det där? Gick det för långt? Eller är det överlag? Eller liksom läpp för att tänka så att stå upp är väl också någonstans att det ska vara på gränsen. Det är ju då oftast det är kul. Enda gången morsan har reagerat är när man är att far med osanning. Alltså jag har ju sagt jättehemska saker med det. Men om det finns en sanning och kärlek i det så funkar det. Men när jag i föreställningen pratar om, när man frågar föräldrar, har du knarkat mamma? Och så svarar de alltid, ja jag testade en gång, det var inget för mig. Det är så jag är uppväxt. Och sen gör jag ihop att jag börjar ifrågasätta det när jag såg all hennes vaginala krivkonst hon har hemma. Så hade jag någon rant på hur hon liksom doppade korvbrödet i olika färger och satte sig på canvas. Och då började hon typ gråta. Alltså, så här, det här är, alltså, och då känner jag, då är det jobbigt. Men hade det hänt på riktigt hade hon liksom bara släppt det. Ja. Mm. Det är när man, så det är enda gångerna. Det är inte kul att göra folk besvikna. Farsan heller. För han har sagt så här, vissa väljer inte kanske att vara med. Får ifrån. Nej, så här, och det köper jag. Men finns det någonting, alltså förutom det när det är familj, finns det någonting som man inte får skämta om? Hoffmeister. Får man inte? Nej, de blir så förbannade. Ja, de är arga. De är alltså... De är arga. Det ska... Klir upp. Ja, okej. Då har det skämt om hon eller? Men honom tar jag. Är det någon jag tar en fight eller fan klir upp? Nej, men... Vad hade du skämt om då? Nej, men jag skämtade väl om dem. Och sen, jag känner ju några i bandet. Och sen visar det sig att de är för sura. Och då kanske jag säger, ja just det. Men det finns ju de man skämtar om. Så då slutar jag. Så här, nu har de inte hört vad jag har sagt. Så jag tror att de skulle tycka att det är kul, för det är en med hjärta också. Mm. Men är det inte det som är poäng? Alltså att om man skämtar med hjärta hela tiden, då kan man ju som skämta. Men så alltså jag har alltid, folk, kan du säga det? Om jag skämtar om blinda dvärgar och kallar det för dvärgar i kortväxa, och det sitter 10 blinda kortväxa och skrattar på rad 1, då har jag ju lyckats. Mm. Att man skämtar med någon. Mm. Men det är ju väldigt många som, alltså, sen är alla andra blir ju, kan ju liksom lacka och det är om någon annans vägnar. Mm. Men så länge den möjlighet jag skämtar med och om har kul, då tycker jag att det är okej. Tycker du, men tycker du också att finns det någon... jag vet inte, men just med humor också, att det finns en... Att våga skämta om saker som är liksom tabu och sådär, det får ju också saker och ting framåt. Ja, men... Så länge det inte är liksom bara idiotiskt. Jag tror att jag är något att säga, vad mer tabu kan man skämta om utan att bli osmaklig? Alltså, folk har tagit sig till sin spets. Det är lätt för mig, om jag skämtar mest om saker som utgår för mig själv, så gör jag mest nära mig själv. Och det är ju så jävla, det kommer man undan med så himla mycket. Så jag kan vara jättegrov, men eftersom att utgår från mig så kommer jag ändå sitta tanter i blåa afron och kunna se en tåg. Mm. Än vad jag hade sagt om någon annan. Var det ens ett svar på en fråga? Nej, det var ett kanonsvar. Men du, vad skulle du göra nu? Du, har du varit i Åre för? Jo, det har varit i Åre. Jag var här en gång under högsäsong. Kom i en tunn jacka. Nej, jag skulle vara här och dricka lite öl med dig sen. Det ska vi göra. Så att, jag sa det här. Jag sa det. Jag ska upp och jobba lite. Det är det här som är jobbet. Ja, exakt. Nisse Hallberg. Tack för att du ville vara med. Ja, tack. Fan, bra spelat. Ja, men skulle få en till. Ja. Fina nu. Ja, fan. Det hade kunnat varit längre. Jag är klass vin. Du är den bästa sidekick jag någonsin har med mig. Yes. Det är nästan som Norm MacDonalds sidekick. Som man sitter tyst i en timme. Det är helt underbart. Ja, det är fantastiskt.